Ja, men alltså det var till... Nej, men alltså när jag sa får jag se några stående ovationer nu då, då vart det ju inga. Vad är det här som händer? Ja, ja, whatever. Men ja, men det var mycket bra utfört. Tack. Lycka till. Tack. Jag menar, får jag någon plussare eller får jag noll poäng? Det är ju liksom sån här slager. Ett poäng går till melodinummer. Det kan vi ta så. Nej, men jag tror att det blir full pot för dig, precis som för alla andra här ikväll. Ni gör det fantastiskt bra. I'm the star in the show! Ja! Jag tänkte så här. Jag vet att vi har några stycken som provar saker för första gången här.